Hello. Hey, Sandra. Hur är det, Austin? Här är Rickard. Du känner mig liksom, du känner vilka typer vi är. Jag saknar dig, Sandra. Jättemycket. Vi festar ikväll med... Hugo. Jag är Fredrik. Kalle. Kalle. Pedro. Ja. Vad ska man säga med bloggarna? Rickard. Habbo. Andy. Andy Kiva. You're a mocha. Ja, men hoppas det är kul. Vi ska bli lite mer fantasifulla på de här bloggarna från och med nu. Jag älskar dig. Jag älskar dig mer. Lite pluskar på mig. Jag älskar dig mer. Nej, men vi har ju en historia ändå tillsammans. Jag älskar dig. Jag saknar dig. Och du är det jag finaste. Jag saknar dig mer. Hej då. Ha det bra. Pussar.